Kristoffer Karlsson, vad roligt att få prata med dig om din bok Brinn mig en sol, som ju är en strof som är hämtad ur poeten Elsa Graves dikt Brinn mig en sol. En av våra stora poeter, modernist. Vad betyder strofen, hela hennes strof för dig? Oj. Den, det är ju en ganska gåtfull strof egentligen. Strofen går ju, det är ju dikten Mörkret som hon skriver kort efter att hon har flyttat från, Elsa Grave kommer från Skåne men flyttade till Blomstervången i Vapnö utanför Halmstad där romanen nu spelas. Och kort efter att hon flyttade dit så skriver hon den här samlingen Ur taggarnas värld, och i den finns då Mörkret. Och där strofen går: brinn mig en sol, du som ska ge mig mörkret. Jag tyckte det, först tyckte jag bara att det lät bra. Det gör det. Men sen ju mer, och det var faktiskt inte ens jag som kom på det. Det var min, liksom, mitt problem med så här saker jag gör, att jag är ganska duglig på att genomföra dem, men jag är oduglig på att namnsätta dem. Så det var faktiskt min partner som hittade strofen i Elsa Grave. Och jag, någonstans bara det klickade i mitt huvud att så här, det är klart den ska heta det. Du vet, så här, det var en instinktiv reaktion nästan att så här, det är klart den heter det. Men ju mer man tittar på den där strofen, så här, vad betyder den egentligen? Så är den ju, är det en befallning, brinn mig en sol, det är väl liksom din stark titel så, eller starka ord. Är det en bön kanske? Och om man lägger till det här du som ska ge mig mörkret, Gud vet vad fru Grave hade i åtanke. Men för mig så betyder det någonstans att försöka avtäcka någonting som är nedsläckt. Att klargöra någonting som är svårt att se. Mm. Men med det, du vet, det kanske kostar någonting också att klarlägga. Så jag tyckte det liksom tematiskt följde sig faktiskt ganska väl på platsen med tanke på vad romanen handlar om. Men just där och då när jag såg det, så var det som att den träffade mig här på något vis. Mm. Det heter den. Och sen, den har jag hetat det sedan den dagen i mitt huvud då, på papper. Och boken är din nionde kriminalroman. Mm. Det är den andra i Hallandssviten, där den första var Järtecken. En central del av boken rör den kväll eller den natt då Olof Palme mördades den 28 februari 1986. Det var något som förändrades på 80-talet. Fram till dess tänker jag att vi litade på gemensamma institutioner. Folkhemstanken var reell. Och du skriver så här i boken. På ledarsidor och runt köksborden förfasades man över polisen och politiken, brottsligheten och invandrarna. Det äckel som blivit Sverige och ens egen världsbild. Mm. Kan du utveckla det? Mm, det låter inte så muntert. Kan jag utveckla det? Ja, nej, men det händer ju någonting. Alltså det är en intressant fråga, vad det egentligen är som händer. När jag har någonstans ett outsiderperspektiv här, för jag är född på dagen 6 månader efter skotten på Sveavägen. Mm. 28 augusti 86 är min födelsedag. Så jag skriver för första gången om en tid jag inte har någon, jag har inga minnen av den eller så. Men det gav mig också, tror jag, på ett vis, alltså utanför perspektivet är också ett, för nästan alla som skriver om Palme och pratar om Palme skriver ur ett inifrån perspektiv. De levde i Sverige när Palme dog. Jag å andra sidan, för det som hände var när jag började titta på den här tiden utifrån lite grann, var att jag gick tillbaka till pressklippen och så där och såg, försökte förstå och liksom lyssnade på massa samtal med, och pratade med människor om den tiden och så. Och det man ser om man tittar i de här pressklippen från tiden kring 86, även början av 87, det är egentligen inte
det är egentligen inte skotten på Sveavägen som det är en chock. Det är ett enormt trauma. Sverige är sårat på ett sätt det inte har varit sårat förut. Men det finns fortfarande någon sorts hopp kvar, läste jag det som, i landet. Att bara vi griper, bara vi kan ställa människan inför rätta, bara vi löser mordet på statsministern, så Sverige kan läka, Sverige kan till och med gå stärkt ur det här på något sätt. Liksom, trots att det är en sån chock och en sån trauma. Men sen, för det där du läste, rör ju egentligen inte 86, utan det är ju tiden efter, tror jag, som berättaren försöker skildra här. När gärningsmannen på Sveavägen, han försvinner upp på David Bagares gata och går upp i rök. Och förblir där någonstans. Vi löser aldrig Palmemordet. Och det kanske är det liksom, som gör... För därefter blottas allting. Det är konstitutionsutskottsförhör, det är Ebbe Carlsson-affären. Det är liksom, det är där någonstans den stora rötan kommer. Någonstans. P.O. Enquist beskrev det som den stora rötan. Och jag tror att han var någonting på spåren där. Ja. Du ville, sa du i en intervju, se om man kunde i en kriminalroman ta sig an de stora frågorna. Och vi kommer till det. Det här är ju en stor fråga. Du blandar i berättelsen realism och fiktion. Vi rör oss mellan två tidsplan. Och det ena tidsplanet är då det som vi var inne på. 1986, februari och framåt. Natten då Palme mördades. Men också natten då huvudpersonen, eller en av huvudpersonerna, Sven Jörgensson, hans liv och hur det förändrades. Och det förändrades till att bli lite mörkare, lite mer desperat. Kan du beskriva vad det är som hände Sven just den här natten? Absolut. Kort efter att skotten faller på Sveavägen så är det en man som ringer till Hallandspolisen och säger att det står en bil utanför Tierps gård i skogen där utanför Halmstad. Och i den så ligger det en död kvinna. Och det kommer att ske igen, säger han. Och det är en kaotisk natt liksom, på polisradion. De har precis skjutit statsministern så det bara tjuter av röster i polisradion. Och Sven kallas dit och upptäcker att jo, det är ju sant. Mm. Och klockan tickar ju då, för han har sagt att han ska göra det här igen, den här inringaren. Och så parallellt med att Sverige jagar Palmes mördare så jagar Sven en helt annan gärningsman nere i Halland. Och min tanken med dem var att, alltså jag kände att det har skrivit så himla mycket om Palme. Vi vet så himla mycket om Palme. Palmemordet och även liksom brottsoffrets liv och allt sånt där. Vi vet så mycket om honom och det som hände. Så sättet för mig att försöka närma mig det var liksom att göra... Om man vill förstå det som hände då med landet. Det blir mycket mer påtagligt om man gör det till en fysisk person på något sätt. Så i romanen så Sven får på något vis gestalta liksom Sverige. Mm. Och hur han då drabbas av det här som han försöker lösa. Och vad som händer med honom när han inte kan lösa det. Mm. Det kanske påminner om det som händer med Sverige. När Sverige inte lyckas lösa statsministermordet. Så tematiskt så... roterade omkring varandra ungefär så. Eller det var tanken i alla fall. Det var på det sättet jag som författare fann, du vet, där det brann till i mig lite grann. Att säga, så här kanske man kan göra. Mm. Så. Och på det andra tidsplanet så rör vi oss 2019. Då en frånskild författare som inte skriver längre flyttar tillbaka till sitt barndomshem. Där boken utspelar sig. Han ser någonting, han misstänker någonting. Och vi får följa utredningen vad det är som han funderar på, vad som hände 30 år tidigare. Och romanen är ju impregnerad av frågorna om skuld, ansvar, moral. Och den påverkar alla karaktärer i boken, både i dåtid, med Sven Jörgensson, och i nutid för Svens son Vidar
och Svens assistent Evi. I berättelsens nutid så kommer undersökningen att innebära att lögnerna har sin tid, sanningen sin. Och sonen vidare dras in i det här. Och man upptäcker att det som Sven trott var sanningen 30 år tidigare var inte det. Vad är det för ett moraliskt dilemma som Vidar ställs inför? Men bara för att man vet att någonting är fallet, är det rätt att avslöja det? Om det avslöjandet får massa konsekvenser för personer man bryr sig om och sådär. Någonstans är det som är smärtpunkten. Att inse sanningen om någon som har stått en väldigt, väldigt nära kan ju kännas som att man har varit utsatt för bedrägeri och nu förstår liksom sanningen. Men vad gör man med det sen? Vad kostar det? Och till vilken nytta? Hur ska... Du vet, det kanske inte blir så mycket bättre av att vi vet allting. Liksom, jag tänker på, du vet, som föräldrar, om vi säger att jag kommer nog aldrig få veta hela sanningen om vilka mina föräldrar är eller var. För att jag är alltid son i deras ögon. Och jag vet själv nu när jag är förälder, mitt barn kommer nog aldrig få veta hela sanningen om mig. För att som förälder så vill man skydda sitt barn från vissa delar av sig själv. Saker man mår dåligt över, skäms. Eller saker som man tänker att barnet skulle må dåligt över eller skämmas. Men det är väldigt mänskligt på något vis. Och här ställs det lite grann på sin spets. När den här sanningen om Sven och det han har gjort för att... För det Sven ställs inför det, om jag inte kan lösa det här, kan jag tvinga fram en lösning. Det är lite grann det. Om det inte går, kan jag tvinga fram så att det går för mig. För att jag behöver det. Och om det då blir fel och vidare sonen förstår att pappan har gjort det här och att det har blivit fel. När han får det slängt i ansiktet, hur gör man då? Det var där någonstans finns det. Så på det viset så är det ju en kriminalroman som egentligen är, det är en familjeroman eller relationsroman kamouflerad till en kriminalroman egentligen. Sådär, om man kan säga så. Den är maskerad, för att använda modernt språkbruk nu i covid-tiden. Ja. Jag vet inte om det var det du hade i åtanke. Men, absolut. Men, att dölja sanningen för att rädda anseendet hos fadern då. Och kanske inte bara även hos sig själv. För det påverkar honom och hans barn. Och Vidar svarar ju då, glöm det, låt det vara. Och du frågar dig i intervjuer, är det okej att göra det? Det kanske är det, om man har goda avsikter. För hyggliga människor gör ohyggliga saker. Det händer och det kommer att hända. Berättaren säger till Vidar, Sven var en bra man som gjorde fel. Man kan vara en bra person och göra fel. Och han är borta. Men du är här. Det vill säga att du har fortfarande möjlighet att välja att göra det. Exakt. Berättaren anser det är det rätta. Kristoffer, du är ju förutom att vara en författare också professor i kriminologi. Ja, snudd på. Jag är forskare, jag är lektor. Jag är snart docent, tror jag. Okay. Professor är litet liksom. Ja. Jag måste handleda färdigt min doktorand först så han blir doktor. Okay. Då får jag ansöka om professor. Du syns flitigt i samhällsdebatten. Du finns som expert i olika sammanhang. Och din doktorsavhandling behandlar frågan om varför människor slutar begå brott. Stämmer det? Ungefär. Det stämmer. Och så har du sagt så här att när brottslighet inträffar då, så är det ofta ett resultat av väldigt mänskliga saker. Som kärlek, lojalitet och beroende som dras till sin spets. Och att detta personliga leder fram till något oavsiktligt katastrofalt.
snarare än några former av rationellt planerande. Vi vet ju inte vad den verkliga mördaren tänkte. Men vad tänker du? Om? Det att, mord, att ett brott inträffar. I romanen eller överhuvudtaget? Nej, i romanen. Mm. Ja, men den verkliga mördaren. Det är ju, det där är en väldigt bra fråga. Jag tror brottslighet kan ju vara rationell, kalkylerad. Men mycket av brottsligheten är inte det. Poängen med romanen tror jag var att, nu ska vi se, för nu ska jag försöka värja mig från svaret på den frågan. För det är en väldigt bra fråga, men jag är inte säker på att jag är... Tanken med romanen var snarare att visa en författare som... Även han försöker ju tvinga fram en mening till sist. För att Sven Jörgensen visade sig att honom kan han förstå. För honom har han satt sig in i. Han har, det är det vi gör som författare. Vi dyker in i andra människor och liksom provar deras kroppar och känner hur är det här och hur ser jag världen nu. Och Sven kan han liksom dyka in i och existera i och försvinna in i. Men när det kommer till den faktiska gärningsmannen så tror jag att tanken var snarare att visa... Det finns ingenting att förstå honom genom på något vis. Han söker febrilt efter så här, men hade han det här i bakgrunden? Fanns det här? Var han intresserad av det här? Hade han en läggning, dragning åt det här? Men han inser ju sen att det han söker efter, det är en förklaring baserad på de föreställningar han har själv om hur personer som den här mannen är. Och jag undrar om det är att han, för han säger ju själv liksom, ja, han är man, tillfället finns, räcker det? Vad är det för förklaring? Och om man knyter tillbaka det till Sveavägen, den så kallade Skandiamannen, ja, han befinner sig i Skandiahuset, vi vet att han är på Sveavägen 23 och 21, räcker det för att förklara det största brottet i den svenska historien? Kan vi nöja oss där? Så att den tematiken skruvas liksom tillbaka på ett sätt till Sveavägen och de teser som finns om skytten då. Ser du vad bra jag lyckades värja med det? Ja, gjorde du bra. Ja. Vi måste tyvärr börja avrunda. Det finns en replik som Evy, assistenten till huvudpersonen Sven Jörgensen, ställer på slutet. Eller hon uttrycker sig så här: men herregud, man är ju bara människa. Mm. För mig betyder det ungefär som att man inte kan döma någon egentligen. För vi är ju alla människor. Mm. Man kan inte döma någon, man kan inte döma moraliskt någon. Det hade jag velat prata mer om. Men jag vill bara säga så här, i ett samtal om din bok så kan man inte undvika att berätta om hur fantastiskt fint du skildrar människorna, karaktärerna. Det känns som att du har en otrolig ömhet för dem. De växer fram som komplexa människor. Dessa hyggliga människor som faktiskt ibland gör ohyggliga saker. Och du ger mig som läsare en möjlighet att förstå dem och bry mig om dem faktiskt. Tack så jättemycket. Det har varit en glädje att prata med dig. Tack för en jättefin bok. Tack snälla. Tack.